Anybody do your recall? Fire service here, come in. Thank you.
Ja, då var vi strax framme vid Cityterminalen då. Och ni som ska vidare ner till Åbo-båten kan sitta kvar lugnare och så fortsätter vi så fort vi lastar ur och lastar på lite folk. Den som låter sådär illa är inte maskin.
häftigt. Thank you.
35 minuter får man räkna med ungefär. Så det innebär att vi är ungefär... Nu är på väg till Arlanda här. Arlanda. Volvo 9700H. Jag ska göra vad jag kan för att det ska bli en behaglig tur förstås. Men jag rekommenderar som vanligt att... Du, kan du kolla... Eller har du kollat ifall... En välkommen bort flygbussarna Airport Coaches. Ifall de är nere att häva blockeringen för utlandsuttagning. It's a quick transfer, so we only have one two stops, maybe none actually, depending on where all passengers stops. Trip will take about 35 minutes, which means that we will arrive at all of the downtown. Maybe 1 or 2 minutes before that. I'll try my best to make it a pleasant ride, but I recommend that you use the seatbelts. Thank you. Ja, vi är på väg. Vi kom på en Arlanda buss snabbt. Va? Tack. Fan, då måste det vara första. Gör du? Hej. Nu är vi på väg till Arlanda. Vad fina med bussarna är längst bak. Mycket buss. Känner vi lite tid på det. Ja. Det var en direktbuss här som sagt. Så. And of course, thank you for choosing Flygbussarna today. We wish you pleasant holiday, pleasant flight. Vi börjar alltså med terminal 5, utrikes terminal 5, international flights. Många hissade parkerings. Ja, det kanske vi inte kollar. Men det ser ut vad hisschakt eller vad kollar sen. Det är kanske långt för oss att gå dit va? Det är en bit. Vi har tid på oss. Ja, och sen kommer vi tillbaka också. Jo. Vi kan ju gå hit så går vi igenom terminal 5 och så går vi neråt sen. Vi kan ringa extra avgift för att betala med kort ombord.
Kolla efter en järnväg. När ni ser en järnväg så ska vi om. Ja, han stannar väl säkert också. Så är det första stoppet. Jo.
bara hålla utkik efter en Scandic. Men det är en jävla solfilm här på fönstret, vet du. Busstationen här nere, bus station. Ska vi till metron eller? Nej, vi får kolla här först. Vi ska gå till metron nu sen här. Han var uppsatt en lyser bara på en sida. En knapp för upp och ner. I wonder if it has been modernized or not. I'm not sure. Ta en tur till. Hisseteknika Finland. I will have to move the camera to this side. Men det här fungerar ju inte, men det är så säkert gjort så att ja. Den där lyser på den här sidan, den lyser. Yep. Crazy. Let's try. Nej, skit det inte fast. Let's try once. Det kan fastna. I don't think so. Fastna ju inte. Här.
let's send it down. Let's see the counterweight. There it comes. American style. Det ser ut som Dovers knappar. Ja, det. That's it. That's it. Som 10. Kolmas kerros. Kom in. Nu ska vi komma. H61. Toinen kerros. Tryck på stjärnan för den andra funkar inte. Ja, det kan tryck på stjärnan också. That's it. I'm going to go to the airport.